det är sista dagen på Bergen Sprint Camp och final då, som är en massstart. Och man startar hit som 6 personer utifrån ens position. Så jag startar i B-heatet och det blir spännande. Det är ett väldigt internationellt heat jag ska gå ut i med en australiensare, en schweizare, en svensk och 2 norrmän. Så det ska bli spännande och försöka göra det så bra som möjligt. Vad gör du? Jag försöker bestämma vilka skor jag ska springa med då. Först jag kom fram till att jag tror jag har lite för mycket skor för våran lilla hall. Ja. Och inte så bra ordning här. Men tidigare under loppen på Bergen Sprint Camp jag sprungit med den här. Väldigt mycket dämpning, kanske inte de snabbaste. Men nu tror jag lite mer gräs idag, så jag funderar på att springa de här lite mer sula på. Men hade det varit för 2 år sedan, då hade jag bara sett efter de lättaste skorna. Då hade det nog blivit de här. Men jag försöker vara lite smartare nu och tänka att det kanske är bättre att springa på skor som gör att jag inte blir skadad. Så de här tror jag, de blir inte. Och de här, väldigt bra på asfalten, framförallt utför, för att jag inte ska få ont någonstans. Men jag tror de här är guld på gräset. Jag tror vi köper dem. Sista etappen och finalen på Bergen Sprint Camp. Det blev definitivt ingen succé på finalen. Det blev en 12:e plats i totalen. Vilket är väl helt okej, men benen svarade inte bra idag. Det kändes att jag har sprungit många lopp innan. Men det var en bra helg, sjukt bra träningshelg och grymt kul att springa sprint. Och nu har jag några saker jag måste jobba vidare med. Ska jag springa i Norge så måste jag lära mig stämpla med emitten. Det går några sekunder på varje kontroll. Och sen så måste jag bli säkrare på sprint på att sätta de bästa vägvalen. För jag tycker jag har gjort det väldigt bra, men på alla, även idag, så har det varit en sträcka där jag tappar mycket tid på ett vägval. Och det har man inte råd med på sprint, så är det bara. Men sjukt bra träningshelg i led mot säsongen, så jag tycker jag ligger bra i fas. Så nu blir det mer fokus på skogen. Och det är lite roligare att springa orientering i skogen. Även fast det var väldigt kul att springa helgen. Så träna hårt och ha kul, så ses vi i nästa video.